Jag har det senaste året grottat ner mig i kristaller och även andra områden i den mediala världen. Och när jag har pratat offentligt om detta så har jag mötts av både bu och bä. Det är många som har dumförklarat mig och talat om för mig att vetenskap är det enda rätta. Eftersom att jag själv har varit den här trångsynta individen som levt i förnekelse så kände jag att jag är helt rätt person att ta reda på ifall kristaller faktiskt fungerar. När jag drog igång det här projektet hade jag ingen aning om vilken känslostorm som skulle rivas upp inom mig. För jag inte bara ändra på mig själv. Det viktigaste att komma ihåg när man arbetar med kristaller är att kristallerna inte kan göra jobbet åt en utan finns endast där som ett verktyg. Drivkraften måste alltså ligga i en själv. Och med det sagt vill jag härmed presentera det ultimata kristalltestet. Innan vi drar igång, glöm inte att gilla och prenumerera samt följ mig på Instagram. Nu kör vi! Bara för att så här, höja upp stämningen lite till så har jag alltså kokat mig en kopp chai-te. Jag har för övrigt lärt mig att chai-latte är jättegott. Så att ifall det är någon som vill ta en chai-latte med mig någon dag så är det bara att hit me up. Jag är på. Först och främst så hade jag i alla fall tänkt att reda ut vad som gör att en kristall ska funka. Just det, jag kommer säga kristall i den här videon, men jag menar givetvis mineraler i alla dess former. Däremot så tycker jag att det låter lite mer fancy att säga kristall. Kristaller är skapade naturligt i naturen och det är ju något som har vuxit fram under en längre period. Kristaller har ju även använts sedan många år tillbaka, det är inget nytt koncept. Precis som med allt annat här i universum består kristaller av energier. Vilken frekvens eller vibration som kristallen har påverkas av kristallens färg, form, struktur, hur kristallen ser ut helt enkelt. Men oftast så har kristaller en väldigt hög vibration. Jag håller på att sälja saker på Facebook Marketplace. I alla fall så har kristaller egenskaper. Det är ju då de här egenskaperna som vi som sysslar med kristaller vill åt. Att de kan hjälpa oss i vår vardag. Jag har ju sagt det här tidigare. När man köper kristaller så ska man ju välja sådana kristaller som man dras till. För att då innebär att de kristallerna har en egenskap som man är i behov av just nu. Jag tänkte att inför den här videon så kanske jag är i behov av vissa kristaller. Därför köpte jag lite nya kristaller. Jag tänkte visa. Det finns ju massa olika kristallshoppar. Och det finns även fysiska butiker att besöka. Här i Karlstad är inte utbudet jättebra. Jag la en beställning från Ulla Moon. Jag tycker att deras hemsida är fin. De har ju även fysiska butiker. Jag tror att det är främst Stockholm. Först och främst en sodalit här. Och det här är en kristall som ska hjälpa till med att bygga upp självförtroende. Den liksom ska plocka fram ens sanna jag. Jag läser ju aldrig om kristallerna när jag beställer dem. Utan jag läser ju om dem efteråt när jag fått hem dem. Den här är faktiskt väldigt passande i stunden. För att jag har typ varit full av självhat senaste tiden. Alltså jag är väldigt kritisk mot mig själv. Och allt jag gör, jag känner mig värdelös. Underbart. Sen så har jag en lila agat. Det här är bara en sån här liten trumlad, den också. Och det här är en väldigt positiv sten. Väldigt peppande och hjälper den även till att typ balansera kroppen och sådär. Till sist så köpte jag en regnbågsspets. Så det här är en behandlad bergskristall. Även den här sägs hjälpa till med självförtroende. Att man blir mer pigg och glad. Alla de här tre kristallerna som jag klickade hem har ju uppenbarligen lite grann samma syfte. Och sen så drogs jag även till den här boken. Soul Work. Det är Josefin Dahlberg som har skrivit den. Och jag brukar ju inte köpa böcker. Det ligger inte i mitt intresse. Men den här drogs jag till. Så jag tänker att den här får jag också ta hjälp av. Sen har jag massa andra kristaller också som jag givetvis kommer använda mig av. Min tanke är att jag under en veckas tid ska använda kristaller dagligen. Jag ska bara gå all in i användandet av kristaller. Och helt enkelt dokumentera hur jag mår, hur jag går. Hur det går, ifall jag känner någon skillnad. Om jag då ska prata om hur jag känner mig i dagsläget och hur jag har mått de senaste dagarna och tiden och veckorna. Alltså jag har väl kanske inte mått så jättebra faktiskt om jag ska bli helt ärlig. Jag är dels jättetrött. Jag är trött hela dagen. Jag har liksom ingen energi eller lust att göra någonting. Sen så har jag ju haft en grundläggande bitterhet en ganska lång period sen jag slutade gymnasiet. Den är kvar. Jag är inte alls tillfreds med min livssituation. Jag har sagt det många gånger. Jag vill liksom att någonting ska hända. Jag vill att det ska bli lite action. Sen så har jag varit ganska nedstämd. Eller jag är typ lite ledsen. Jag känner en grundläggande ledsenhet. Jag är, som jag sa tidigare, fylld av självhat. Det känns som att så här, allt jag gör bara blir så dåligt. Jag är jätteful. Mina videos blir skit. Min Instagram är skit. Min TikTok är skit. Allting är hemskt. Varför följer folk ens mig? Nej, just det. Alla avföljer mig. Det är ju positivt helt enkelt.
kristaller suger åt sig energier. Och jag vill ju att de ska suga åt sig min energi. Så därför ska jag rena dem. Det finns ju olika sätt att rena kristaller på. Det går att rena dem i vatten. Däremot så måste man ha koll på vilka kristaller som tål vatten. Sen så kan man rena dem i salt. Man kan även rena dem jordsligt genom att gräva ner dem i jorden. Och då är ju tanken att de ska ligga där nedgrävda ett tag. Kan man rena dem med intuition. Det gäller helt enkelt att hitta en metod som passar bra för en själv att rena. Jag har ju alltid renat med salvia. Just för att salvia är så himla lätt att få tag på. Det säljs i alla kristallbutiker. Däremot så har jag fått lite kritik för att jag har använt salvia. Det här är ju ett ord jag inte kan säga. Men det är ju då kulturell appropriering. Inte så här att jag försöker vara typ nonchalant eller spela dum eller ja, någonting sånt där. Utan jag har genuint jättesvårt att se hur det är problematiskt att jag använder salvia för att rena mina kristaller. Om det är någon som kan förklara det för mig på ett så här pedagogiskt sätt så att jag förstår, så hade jag verkligen uppskattat det. Jag vill ju givetvis inte använda någonting om det är så att det upplevs som stötande eller problematiskt. Då kommer jag ju såklart sluta använda salvia. Men jag ska gå ut nu och rena de här kristallerna. Anledningen till att jag går ut och renar är för att det luktar väldigt starkt av salvia. God morgon. Idag är det dag 1 av användning av kristaller. Elmer är ute och äter frukost här i köket med mig. Tyra äter inne på mitt rum. Jag måste äta separat. Det har inte med saken att göra. Mackor med smör och salami. Och sen tänkte jag ladda de kristaller jag vill ha med mig idag. Mitt mående idag är helt okej. Jag är typ lite trött som vanligt. Får se om kristallerna kan hjälpa mig. Visst mår du bra idag? Vi har varit lite osams nu här på morgonkvisten för att han har försökt äta på min matta. Eller han har ätit på min matta, han har inte bara försökt, han har. Ni kan ju tänka er stämningen liksom, när han började äta på min matta. Men nu vill vi vända igen. Jag tänker så här att inför att jag ska välja kristaller för dagen så kommer jag bara känna efter vilka kristaller som dras till mig för idag. Jag bestämde mig för att ta med mig de här idag. Jag kan ju bara säga lite snabbt vad de heter. Det här är en trumlad kiwi jasper. Och det är en jaspis. Den här går i lejonets stjärntecken. Jag tycker om den här väldigt mycket. Oj. Den här hjälper till att lugna en och den ger ett skydd. Den hjälper till att balansera ens chakran. Är väldigt bra ifall man känner sig trött och seg och sådär. Sen så har jag sodaliten. Det här är en rosa kalcit eller en mangano kalcit. Den här står för universell kärlek. Av någon anledning så dras jag väldigt, väldigt starkt till den här. Jag tror att jag behöver ha med mig den just nu. Men det jag ska göra nu det är att ladda de här så att de hjälper mig med det jag vill att de ska hjälpa mig med. Det jag brukar göra då det är att jag bara går in i mig själv, jag andas, jag känner ett lugn i kroppen. Och sen så håller jag stenen mellan händerna. Tänker på det jag vill att den ska hjälpa mig med. För jag tycker att det är det mest effektiva sättet att ladda en kristall. Man kan ladda den på andra sätt också. I typ solljus, månljus. Men det är ju trots allt min energi jag vill att kristallen ska vara laddad med. Och därför så är det ju bäst att jag laddar den själv med min egen intuition. Ska jag filma när jag gör det? Känns jättestel. Gullepojken. Jag har typ inte filmat. Så det är jättemycket idag. Nu vet inte jag ifall jag bara haft en bra dag. Eller ifall det faktiskt är kristallerna. Men jag har typ varit väldigt tillfreds i kroppen. En grej som var jättekonstig. Jag är värdelös på att ge komplimanger och beröm. Jag kan inte göra det. Det tar liksom emot. Om jag ska säga någonting snällt så tar det tvärstopp. Det kommer inte ut. Och så var jag mamman nere i källaren förut. Och så hjälper hon mig att sy upp ett par byxor. Och jag bara får för mig att nu ska jag ge lite beröm. Jag gav henne en komplimang i alla fall. Sen så hånade hon mig för att hon tyckte att jag sa komplimangen stelt. Men det har aldrig hänt tidigare. Så jag börjar nästan tro att det är på grund av kristallerna som jag gav livets första komplimang. Jag ska i alla fall sova nu. Klockan är 01:21. För er som inte vet så har jag hela mitt liv haft väldigt svårt att somna på kvällarna. Jag har de senaste månaderna somnat vid 05 på morgonen. Och jag har hört att man kan använda blå kalcit för bättre sömn. Man kan ju använda ametist och det har jag testat många gånger tidigare. Inte känt någon effekt av det alls. Sen så la jag ut på min instastory för någon vecka sedan att ametist inte funkar för mig under kudden. Att jag inte sover bättre av det. Och då var det återigen jättemånga som skrev, testa blå kalcit. Däremot har jag bara en sån här jättestor rå. Jag ska köpa en liten trumladd som jag kan ha liksom under kudden. Jag tänker att jag ska ladda den här och sen ha den vid nattduksbordet här. Så får vi se om jag somnar
tidigare. Hej på er. Oj, vad du är ivrig, Tyra. Nu är det ju då en ny dag och jag vaknar upp till så här höstväder. Idag är det lördag, vilket innebär att jag är ledig. Eller nej, jag är aldrig ledig eftersom att jag jobbar med sociala medier nu helt plötsligt. Nej, men snälla någon, Elmer. Jag har liksom inget så här jättesuperduper viktigt jag måste göra idag. Mer än att jag ska spela in en TikTok, jag ska fota ett samarbete, jag ska redigera lite grann. Angående den blå kalsiten. Jag tror att jag somnade vid 4. Och i vanliga fall så brukar jag somna mellan 5 och 6 på morgonen. Det var ju en timme tidigare. Vilket jag är glad för det betyder ju en timmes mer sömn. Men jag tänkte se här vilka kristaller jag känner att jag vill bära med mig idag. Någonting säger mig att jag borde ha en rosenkvarts med mig idag. Jag tror att de flesta har koll på rosenkvarts. Det är en väldigt så här bra första sten. Den står ju... Men gud. Den står för självkärlek. Var snäll mot sig själv. Är det någon mer jag vill ha med mig idag? Rökkvarts. Jag har faktiskt inte jättebra koll på vad rökkvarts gör. För jag har aldrig använt mig av rökkvarts tidigare. Rökkvarts är en klassisk kristall som sägs kunna skydda mot all typ av negativ energi. Men toppen. Då bär jag med mig rökkvartsen idag. Då ska jag ta och ladda de här. Nu kör vi. Det är ju lördag idag och jag ska bara låta dem rulla på som vanligt. Jag är inte jätteförtjust i lördag och söndagar. Min familj brukar vara hemma då. Jag blir väldigt oproduktiv när det är massa människor hemma. Jag blir lätt ganska negativ och bitter och sådär. Men nu så ska jag fota ett samarbete faktiskt. Det här är ju lätt mitt favoritplagg. Idag blev en skitdag som vanligt. Jag har ju sagt det tidigare att jag typ känner att jag är så här fast i mitt eget liv. Det händer liksom inget nytt. Det är som att jag bara vill ta ett kliv framåt så att något nytt händer. Jag vill så gärna träffa nytt folk. Jag vill bygga upp en egen umgängeskrets. Alltså man bara får så här ett socialt liv typ. Jag har liksom inte det. Utan jag har några enstaka kompisar här och där. Och jag verkligen... tänkt på vad jag ska göra för att få det umgänge som jag önskar liksom. Och så pratar jag om det med min mamma. Och det enda min mamma säger är att jag borde umgås med min syster och typ vara med henne. Hon går ju liksom på universitetet och har sina universitetskompisar. Alltid i de sammanhang där jag har varit med min syster blir jag hennes lilla syster. Alltså det är den roll jag får. Folk ser ju mig som hennes lilla syster. Och det är inte så att jag får ett eget socialt umgänge av att vara med henne. Det är inte så att hennes kompisar kommer liksom vilja umgås med mig själv. Alltså förstår du vad jag menar? Och jag har försökt förklara det för mamma flera gånger men det tycks inte gå in. Och alltså min syster har en väldigt såhär gillbar personlighet. Alltså det är lätt att tycka om henne. Det är lätt att tycka att hon är rolig. För det är väldigt svårt med det sociala och jag har verkligen jobbat jättemycket på det och jag känner väldigt, väldigt färdig att jag liksom kan slappna av och vara mig själv och jag känner mig väldigt tråkig. Det känns som att alla tycker jag är jättetråkig att prata med och vara med. Och det blir liksom i så här sammanhang där jag är med min syster och det är andra folk runt omkring så blir alltid min syster första prion för alla liksom. För jag blir bara sån här bikaraktär. Jag blir bara liksom Ebbas syster. Jag har även märkt när det är typ mina egna kompisar som jag har och de träffar min syster att det märks liksom att de tycker att hon är jätterolig och jättehärlig. Och det är ju kul för henne liksom men jag känner mig typ att jag måste hitta mina egna vänner som uppskattar mig för den jag är och inte för... vem min syster är och att jag bara blir någon som får följa med för att folk vill vara med Ebba liksom. För det är ju så det blir. Och det är inte att jag missunnar Ebba utan nu... Ja. Och så försökte jag förklara det för mamma. Och så sa hon också att Ebba är liksom mycket roligare än mig. Det var bara så här jobbigt att höra eftersom att det är på riktigt det jag mår sämst över när det kommer till mig själv. Det känns som att alla tycker att jag är tråkig liksom. För jag kan ju inte bara ändra på mig själv. Nu har det gått några timmar och jag har samlat mig. Men jag kommer tänka på en grej. Och det är att jag inte har känt mig trött. Jag vet inte om ni kommer ihåg det men i början av videon sa jag ju att jag är väldigt trött. Och idag har jag varit väldigt pigg i kroppen och även liksom i hjärnan. Och det är jätteovanligt. Det jag vill se mest av det här kristallexperimentet. Se hur kristallerna påverkar mig och framförallt mitt mående. För det är ju där
där jag kan jämföra mest. Det kommer ju inte hända några stora förändringar den här veckan direkt. Om man kopplar det till kristallerna jag valde i morse, så var ju faktiskt en av kristallerna rosenkvarts. Den står ju... Och jag förstår verkligen det nu, för att jag behöver uppenbarligen vara snällare mot mig själv. Och det är precis det där rosenkvarts hjälper till. Det var som att poletta bara föll ner, så att det var meningen att jag skulle få ett mental breakdown. Det blir nya tag imorgon. Jag har inte filmat någonting idag. Det var som att jag fortfarande hade kvar liksom gårdagens känslor. Jag vaknade väldigt nedstämd. Jag var helt darrig. Jag kände typ så här en klump i bröstet. Jag tänkte att jag skiter i den här videon. Men så kom jag tänka på de här kristallerna som jag har med mig. Hur de står för att bara embracea vem jag är som person. Och då blir det jätteproblematiskt ifall jag ska typ leva i förnekelse och låtsas som ingenting. Och bara måla upp som att allting är frid och frid när det uppenbarligen inte är. Jag är typ helt övertygad om att det är de här kristallerna som plockar fram de här känslorna i mig. För att det känns som att jag bara kommer till så mycket insikter just nu. Men nu känner jag att jag har faktiskt fått ny energi. Jag känner mig lugn i kroppen. Det var jätteskönt att komma hemifrån och gå iväg på den här kursen. Jag vill typ inte säga vad det är för kurs, men det har absolut kopplingar till det här mediala. Jag är ju väldigt inriktad på typ tarot och kristaller och sånt där. Den kursen är lite annat. Jag har redan gått grundkursen och nu går jag nivån högre, eller vad man ska säga. Det är en lite så här speciell situation. Det är liksom inte i ett sammanhang det jag brukar vara. Men ändå så blir jag lugn av det. Ska bara byta syra och Elmers vattenskål. Sen ska jag meditera med någon av mina kristaller. En liten kvällsmeditation. Så jag blir lite trött. Sen blir det att krypa till kojs. Ska du hoppa ner då? Nej men! Hej Elmer, vill du också komma och säga hej? Inte? Men du vill säga hej. Dagens kristaller. Blå kalcedon. Jag vet inte hur man uttalar. Den ger lugn och harmoni. Den absorberar negativ energi. Den kan även hjälpa till att öppna upp för kommunikation och kontakt med andevärlden. Även en jordgubbskvarts vill jag ha med mig idag. Jordgubbskvartsen hjälper en att ta vara på dagen, vilket jag känner att jag behöver just nu. Jag känner tacksamhet. Min älskade bornit gör mig medveten om vad jag behöver göra för att få lite fart framåt och fatta rätt beslut. Nu har jag utfört min dagliga rutin. Det är ganska sent nu, så jag ska gå och laga lite lunch. Och sen ska jag göra dagens jobb. Jag håller på med ett litet hemligt projekt. Jag har äntligen... Gud, jag har inte berättat det här. Jag har ju sagt att jag vill ta mig ett steg längre i livet liksom, att någonting ska hända. När jag var hos ett medium i början av sommaren så sa hon att under sommaren så kommer det vara jättelugnt. Det kommer liksom inte hända någonting, för då är jag en så här uppvilningsperiod. Men till hösten så kommer det hända massa grejer och jag kommer få massa olika möjligheter genom mina sociala medier. Häromdagen då så fick jag ett mail med ett erbjudande. Det är ju typ det största jag varit med om. Jo, så jag håller på och... fixar med det. Ska du följa med mig äta lite lunch? Vad är det för sötis då? Här har du din skål. Lite blåbärssoppa. Kolla här Emma. Kom! Jag hade tänkt att göra lite stuvade makaroner och sen någonting vegetariskt till det. Vegolåda här.
Jag håller på att testa en ny ansiktsmask. Den här dagen har verkligen bara så här flugit förbi. Den har gått så fort. Jag har mått väldigt bra idag. Jag har försökt få så mycket som möjligt gjort. Däremot så har jag typ kört fast lite. Jag ska gå och lägga mig alldeles strax. Klockan är 01:35. Det här är en till grej som jag har glömt berätta. Jag har fått så mycket bättre dygnsrytm. Alltså de senaste dagarna så har jag gått och lagt mig mellan 23 och 02. Jag går upp mellan 8 och 10 på morgonen. Jag har på bara så här några dagar lyckats få en helt okej dygnsrytm i förhållande till hur den har varit tidigare. Det där är någonting som jag verkligen har kämpat med mycket. Och det har bara fallit sig så himla naturligt. Jag är, innan jag går och lägger mig, lite sugen på att testa att göra en grej som jag aldrig gjort tidigare. Jag har bara läst och hört om det massor. Och det är kristallelixir. Eller kristallvatten. Syftet med kristallvatten eller kristallelixir, det är att man vill att kristallerna ska ladda vattnet så att man sedan får i sig de här jonerna. Det är ett väldigt effektivt sätt att ta vara på kristallernas energier och vibrationer. Vad jag har förstått det som så är det väldigt kraftfullt. Det är betydligt mer kraftfullt att dricka kristallvatten än att bara typ bära en kristall med sig. Sen så kanske det låter farligt. Ifall det är någon som blir inspirerad till det här nu så råder jag er verkligen om att göra research innan ni gör det här. Vissa kristaller kan släppa ifrån sig gifter och mineraler och sånt som man inte vill ha i sig helt enkelt. Det finns olika metoder till hur man gör kristallvatten. Vissa metoder går ut på att man lägger kristallerna direkt i vattnet. Andra metoder är indirekta. Men det som är mest effektivt, det är att lägga kristallerna i vatten. Eftersom att jag är lite grann av en försökskanin just nu så är det precis det jag tänker göra. Jag tänker att jag kommer lägga ner en liten rosenkvarts för kärleken. Även en ametist för lugnet. Sen tänker jag mig en liten jordgubbs kvarts. Just det, om man ska göra kristallvatten och lägga ner kristallerna direkt i vattnet så ska man ha trumlade kristaller. Så inte en sån här kristall som är rå. För att den släpper ifrån sig bitar och sådär. Jag hade jättegärna velat ha i en citrin också. Men jag har faktiskt ingen trumlad citrin. Alltid när jag säger att citrin är min favoritkristall, då ska folk höra på och rätta mig. Bara, det är faktiskt ametist. Och det där gör mig så provocerad. Har man någorlunda koll på kristaller så vet man att citrin är från början ametist, men genom att ametisten har hettats upp så har det blivit en citrin, och på så sätt så har egenskaperna omvandlats. Och upphettningen kan antingen ske naturligt i jordskorpan, det tar jättemånga år, alternativt att människan hjälper till på traven och hettar upp. Bara för att citrin har varit ametist från början så innebär ju inte det att den inte är en citrin, för att den har ju fortfarande egenskaper som citrin liksom. Citrin, ametist. Sen är den här absolut upphettad av människan, men det gör den fortfarande till en citrin. Kan jag sluta prata om helt skivorna till dig? Så hade någon i min familj sett mig nu så hade de ju garanterat trott att jag har blivit helt sinnessjuk, vilket absolut kan ha hänt. Jag kommer direkt från duschen, jag har inte riktigt hunnit fixa mig i ordningen. Men jag ska laga lite lunch nu, eller jag ska göra varma mackor i ugnen bara. Men, mitt kristallvatten. Jag tänkte att jag skulle ta det första glaset. Det man kan känna första gången man dricker det är typ att det blir väldigt lent i halsen. Nej, kaninerna! Nej. Nej, vi smiter inte. Nej, men man kan känna att det blir lent i halsen. I längden så kan man liksom märka mer effekt av kristallvattnet. Så jag kommer ju liksom inte känna någonting under dagen så här. Jag är ju inte alls en vattentjej. Alltså jag hatar att dricka vatten. Jag är inte så taggad på att dricka det här vattnet om jag ska vara helt ärlig. Jag gillar typ inte smaken av vatten. Det värsta jag vet är att dricka vatten till mat. Det är jätteäckligt. Jag vet inte om jag bara inbillar mig, men det känns faktiskt lent i halsen. Det var så mjukt att svälja. Och så känner man hur det rinner ner sig skönt. Brukar vatten vara len? Skål på den. Just det, varma mackor skulle jag göra. Lite salami. Nej, det hände inte nyss. Visst ser de trevliga ut? Du kanske vill smaka lite grann? Ja, absolut. Jag vill också smaka lite grann. Tack. Det luktar kristall. Andra klunken var len. Kände du också att det var lent? Ja. Visst är det lent? Det enda jag har gjort hittills under dagen är att sitta och redigera på den här videon. Alltså det är så mycket redigering. Men jag har hällt upp ett nytt glas av kristallvatten. Ska käka lite glass. Tjenixen! Nu är det kväll, jag ska gå och lägga mig och sova. Jag har haft väldigt mycket att göra idag. Kommer ha väldigt mycket att göra imorgon också. Jag har
tre väldigt fullspäckade dagar framför mig. Om någon vill veta. Helt okej dag. Jag hade en liten dipp förut. Jag var ganska arg. Men nu har jag återhämtat mig. Det känns som att jag är typ mer känslosam. För att i vanliga fall så brukar jag ha en neutral känsla hela dagen. Vaknar jag på dåligt humör, då har jag den känslan hela dagen. Alltså nu är mitt humör mer så här. För övrigt så är jag så positivt överraskad av kristallvattnet. Men nu ska jag gå och lägga mig. Jag vill först och främst säga att om någon har noterat hur ojämna mina ögonfransar är de sista dagarna av den här videon beror det på det här lash lift kittet som jag visade i min haul. Mer behöver jag inte säga. Nu har det gått typ 2 veckor sedan som jag började spela in den här videon. Jag har ju fortsatt med det här kristallexperimentet. Däremot så har jag inte filmat något mer. Jag tror att ni ändå har fattat principen och vad jag har sysslat med under de här veckorna. Så jag tänkte ge en liten sammanfattning på vad som har hänt. Jag glömde säga det här i början, men innan jag drog igång det här kristallprojektet slutade jag använda mina kristaller i en månads tid. Det var just för att jag inte ville att de skulle liksom redan ha påverkat mig. Jag ville se ifall det var någon drastisk skillnad. Vilket jag upplever att det var. Jag känner mig mer tillfreds med livet just nu. Jag känner att jag har en plan på vad som ska hända närmaste tiden. Det känns som att jag har mer att se fram emot än vad jag hade för någon vecka sedan. Dels det här erbjudandet jag fått som jag pratade lite grann om. Jag kan inte säga så mycket mer om det. När det kommer till så här vänskapsrelationer, lite sånt har klarnat upp. Inte att jag har fått värsta umgängeskretsen, det har jag inte. Men jag har träffat lite nytt folk. Jag är inte alls lika trött längre, eller jag är inte trött alls. Den här brutala tröttheten jag har haft i flera månaders tid, den är helt borta. Jag är pigg. Jag har fått en dygnsrytm. Det är typ det sjukaste. Det här självhatet jag pratade om i början av videon, det kvarstår. Sen en annan lite kul grej som jag valde att kolla upp. För jag har ju en sån här pendel. Eller jag har flera pendlar faktiskt. Men det här är min favoritpendel. Det är en pendel i selenit. För er som inte vet vad en pendel är så är det ett verktyg som man kan ta till. Jag använder min pendel främst för vägledning. Men man kan använda den på massa olika sätt. Det jag brukar göra det är att ställa ja och nej frågor till min pendel. Det man ska göra när man börjar pendla det är att hålla den still. Och sen be pendeln visa ett ja. Kan du visa mig ett nej? Och sen kan man börja ställa ja och nej frågor. För att pendeln ska funka så bra som möjligt så ska man hålla den i vänster hand. Oavsett om du är höger eller vänster hand. För att på så sätt påverkar man den minst själv. Man ska heller inte tänka på ett svar man vill ha. För att då kommer pendeln svara det. Bara liksom, var jordad, ha ett lugn. Och nu kommer folk säkert skriva. Men det är du som rör på pendeln själv. Ja, det är klart att det är min hand som rör pendeln. Jag styr inte över hur den ska röra sig. Och ni som själva har testat en pendel vet att man styr faktiskt inte över den. Utan det är klart att min hand rör på den. Annars kommer den inte röra sig. Men det jag även har gjort med pendeln. Det är att se om mina chakran är i balans. För att kroppen har ju 7 chakran. Man kan med hjälp av en pendel se ifall de är i balans. Och det gör man genom att hålla pendeln i vänster hand. Framför de olika chakrarna. Och ifall pendeln börjar snurra. Eller spinna med chakrat. Så innebär det att chakrat är i balans. Om pendeln börjar röra sig på annat sätt så är chakrat i obalans. Och för att chakrat ska vara i balans så ska pendeln snurra med sols. Så det här gjorde jag med alla mina chakran. För mig så snurrade den med sols i alla chakran förutom mitt kronchakra. Det innebär ju då att mitt kronchakra är i obalans. Så det är det chakrat jag behöver jobba med. Jag tycker att det är ganska logiskt att det är mitt kronchakra som är i obalans. Det är ju i hjärnan som det är kaos just nu. Det känns som att jag har fått typ en liten klarare bild vad det är som jag behöver jobba med hos mig själv. För att sammanfatta det hela så känner jag att det har skett en förändring i mitt mindset. Sen är ju inte det någonting som jag kan bevisa för er. Men jag känner att jag har tänkt om. Någonting i mig säger mig att jag är på rätt väg. Så att jag är väldigt glad över att jag gjorde det här lilla experimentet. Så att för mig blev det ett svar svart på vitt. Sen så tror jag att det handlar om att man själv måste testa. Och med det sagt hade jag tänkt att runda av den här videon. Jag hade blivit jätteglad ifall ni ville lämna er ett support på den här videon. Jag har lagt ner väldigt mycket tid och energi på framförallt redigeringen. Och jag är typ osäker på om jag ens vill lägga ut den här videon. För att det känns som att jag har visat så mycket av mig själv som ni inte har sett typ. Och det tycker jag känns lite jobbigt. Att jag bara blottar delen av personligheten. Ja. Vi ses i nästa video. Jag ska börja redigera den idag.